450 eller 432? Ska vi titta på A. Så har vi 3 år. Skulle omvandla den till månader. Det här. Om vi omvandlar liter till mindre enheter så multiplicerar vi. Så år är större enhet än månaden. Så vi måste multiplicera det också. Så har vi 12 multiplicerar med 3 därför det finns 12 månader. Ett år. Så har vi 36 månader. B. 2 dygn. 2 dygn. I timme. Så har vi dygn är större än timme. Så vi multiplicerar. Så har vi 24 timmar på 2 dygn. Så har vi 48 timmar. C. 5 timmar. Till minuter. Så vet vi att 60 minuter på en timme. Så har vi 300 minuter. D. 7 minuter. I sekunder. Så har vi 60. Multiplicerar med 7 och det är 42, 420 sekunder.